välkomna till ett nytt avsnitt på Husqvarna Motorcycle Scandinavias YouTube-kanal. Idag är vi i Uddevalla och det är den tredje deltävlingen på MXSM idag och imorgon kör vi den fjärde. Fin besök i helgen. Rockstar Energy Husqvarna Factory Racing är här. Morgonträningarna håller på för fullt. Det är lite skitigt på banan än så länge, men det ser ut att kunna bli en toppendag. Här har vi då Thomas Kjær Olsens raceback som görs ordning inför träningen. Thomas kör ju i MX1-klassen och här bakom så har vi MX2-killarnas bussar. Kai de Wolfs hojs är redo här och Jed Beaton är ute på träning just nu. So we're standing here with Kai and how do you feel being in Sweden? Yeah, it looks pretty good. The track looks really mint and yeah, I'm looking forward to do some racing again. Have you been in Sweden racing before? Yeah, I rode here in 2019 with the EMX 125 and I really enjoyed that track, so yeah, gonna enjoy it today as well. Yeah. Okay, good luck. Thank you. So, we're standing here with Antti Pyrinen, the team manager of the Rockstar Energy Husqvarna Racing Team. Welcome to Sweden. Tack så mycket. So, what brings you here? Actually, it's for us like a type of a pre-season race. So it's very good training before the Grand Prix are starting within 1 month. So only for that, you know, we can have two good motos here today and hopefully two also tomorrow. So for 1 weekend we can do 4 training motos. So it's really good for that and also a little bit to test how the bike is working at the Uddevalla GP track, you know. So it's really good for us. Yeah. It's nice to have you here. Good luck today. Yeah, thank you.
we're standing here with Jed Beaton. How was yesterday for you? Yeah, yesterday was a pretty difficult day for me. In the first moto, we had a technical problem that was out of anyone's hands. So, I look forward to the second one. But unfortunately, here it's whatever you place in the first moto, you line up the second moto. So I had a really bad gate pick. I tried to make the most of it. I got off to a good start, and then I dropped it quick, like just a small drop in the second turn. So I lost a lot of places, and then I was just covered in mud. And it probably pretty much went all downhill from there. So looking to turn it around today and have some fun. The weather looks a bit better today, so let's hope it holds off. Yeah. Wish you all the best. Då är vi i Uddevalla idag och vi har äran här att stå med en herre som heter David Bremler som faktiskt är örebroare och pratar svenska. Fast han är full Rockstar-sponsrad, eller på sätt och vis. David han jobbar för Rockstar och vi jobbade tidigare ihop i Örebro. David, du kör ju stora Rockstar-trucken på samtliga VM i Europa. Vad är det som skiljer dig mest om man säger? Du har varit med på flera SM-tävlingar i Sverige. Vad är största skillnaden att vara på den allra högsta nivån nu? Nej, professionaliteten på VM är ju så extremt hög om man jämför med att här med allting runt omkring med tält och alla små detaljer liksom. För om man säger, det vi ser som den stora skillnaden när vi kommer, vi sätter upp våra 6-3 och vi kör ju med gruset, och när vi var på VM sist då hade ni ju schyssta golv, men om man kikar på trucken nu, den nya, så är det ju till och med upphöjt. Hur är det att jobba utifrån en sån rigg? Jo, men det är väldigt roligt faktiskt att ha sådana förutsättningar att vi kunna vara så effektiva när vi bygger upp våra tält, eller man ska kalla det, vilket är bara en trailer då, som man skjuter ut med hydraulik. Så det är mycket mer effektivt arbete. Om man säger, ni är där innan, roddar i ordning, ställer, fixar. Hur långt efter att du anländer kommer chaufförerna? Jag brukar komma ner på onsdagen ungefär, så börjar vi rodda och allting på torsdagen. Och så kommer chaufförerna ner på fredagarna brukar det vara. Gäller det samma för meckarna eller kommer hojar och meckar tidigare? Hojarna åker oftast alltid med lastbilarna då. Och meckarna brukar komma på torsdagarna med och rodda lite och fixa med det sista med hojarna. Ja, då vill vi tacka dig David Bremler här för att vi fick ta några ord, och så hoppas vi att vi kan ses framöver när det blir VM. Ja, tack så du. Vi från Rockstar tackar Husqvarna och Uddevalla för denna helg. Kom nu ihåg, gilla, kommentera och prenumerera på Husqvarna Motorcycle Scandinavias YouTube-kanal. Husqvarna Motorcycles.